Bo ska prata om Palme, spioner och om film. Ja. Varsågod. Tack. Ja, jag heter Bo G. Andersson och är journalist sedan 25-årsåldern. Har varit på DN i 30 år. Och jag kom i kontakt med Palmemordet väldigt tidigt. 11:15 ungefär på mordnatten så blev jag uppringd i bostaden. Inkallad, inställer mig vid 6-tiden på morgonen. Jag är ute på mordplatsen vid 6-tiden på morgonen. Och då träffar jag på Börje från Sonny Björks avdelning, tror jag. Han går då med en metalldetektor där. De här banden ni vet, de hänger liksom ner mot isen och snön så här, så att vi går, och det ska man ju inte göra, det är ju inte att rekommendera, men vi knallar in då bakom de här, det var en väldigt liten avspärrning. Vi kunde alltså gå precis hur vi ville på mordplatsen. Och jag minns det var 2 saker jag lade märke till. Dels att det var så tomt. Det fanns knappast några stockholmare, de flesta hade ju inte ens, de har ju inte nått sådana nyheten så dags på morgonen. Men sen också det här med blodet, blodfläcken var ju stor. Men jag gick faktiskt och stegade ut avståndet till de blodfläckarna längst bort. Och det var 8 meter fick jag det till. Jag tror sen i protokollen så stod det 7 meter när man hade mätt ordentligt. Och drog då slutsatsen att det här måste ju vara, man hade ju ingen aning om vad det var för vapen eller någonting. Men jag drog den slutsatsen som journalist på platsen att det måste vara en kolossal kraft i det här vapnet. Och sen vet vi vad det visar sig vara. Det var min befallning. Men under den första månaden, 2 månader, så höll jag på ganska mycket med mordet och var med i DN. Så jag tillhörde då alltså DNs kriminalredaktion, så jag var kriminalreporter. Och rapporterade en hel del under den här första tiden. Men mitt huvudengagemang just då, det var faktiskt Bofors och vapensmugglingarna. För jag höll på med det just under, det sammanföll i tiden. Så jag minns det på natten när jag hade precis gått och lagt mig när jag blev väckt. Första tanken spontant som kom upp i huvudet, det var det här måste jag göra med Palmes medling mellan Iran och Irak. Kriget pågick för fullt. Och det var spontant. Det innebär inte att jag tror på det, men det var det jag tänkte på med tanke på tidssamband och att Palme utsatte sig för kolossala risker genom att kanske inte från början ta uppdraget från FN, men framförallt behålla det när han blev statsminister då igen på hösten 85. Eller han var ju statsminister 82 redan då blev det problem. När man då som statsminister ska hantera en medling mellan 2 krigförande parter, så är det självklart att man lätt kan dras in i olika samband. Det är bara en allmän reflektion. Bakom mig här så ser ni en reklambild för den dokumentärfilm som precis är släppt. Den släpptes för 3 dagar sedan. Och filmen heter Agenten och mörkläggningen. Och den har jag gjort tillsammans med SVT. Jag har ett bolag som har samproducerat det här med SVT. Och det är den andra filmen jag gör tillsammans med en dokumentärfilmare som heter Håkan Pieniowski. Vi gjorde också en film tidigare som heter 30 sekunder. Och vi gjorde på 90-talet en film om krutsmugglingen till Iran faktiskt, som heter Den stora krutbluffen. Den kan alla se fortfarande, den ligger på YouTube. 30 sekunder och den här filmen ligger förstås på SVT Play. Jag kan säga innan jag går in på filmen, vi ska titta på lite klipp. Och jag ska prata lite mer om den. Så kommer den i tablå på onsdag, så sänds den SVT1 klockan 20. Ifall ni inte har hunnit se den. Men jag skulle vilja veta innan jag går in på filmen. Är det några som har sett filmen, så upp med en hand. Oj, det var hälften eller en tredjedel i alla fall. Nej, men det är bra att veta. Känner ni igen den här mannen här på bilden? Ni vet ju de flesta att den handlar om bland annat om Barling, Jan Henrik Barling. Jag vet inte hur mycket presentation som krävs, men han var på Säpo. Han var, kan man väl säga, lite av expert på terrorism. Hade ägnat sig mycket åt PKK och andra terrororganisationer på Säpo redan långt innan mordet. Och Barling kom att ingå i, alltså ni minns ju Holmér och Operation Alfa och att det gick åt skogen.
Vad som hände efter det att Holmér hade avgått, det var att Holger Romander, rikspolischefen, tillsatte, jag tror med lite, vad man säger, inte uppbackning, men kanske lite krav på sig från regeringen, att gå vidare med det här PKK-spåret eller samla ihop det som fanns kvar. Det var mycket som inte hade hunnit översättas och såna här saker från de här buggningarna och telefonavlyssningarna. Men han tillsätter då en grupp Romander inom Säpo där Walter Kegö blir chef och denna Barling blev en av deltagarna i den här gruppen. Så han kom att jobba med PKK under 87, våren 87 började de. Sen fortsatte de under hösten och man tittade på mordplatsen. Man tog in en person från våldsroten, jag tappar bort hans namn i huvudet, men som gjorde en särskild mordplatsutredning och kom då faktiskt fram till att det här var att PKK möjligen låg bakom det här. Man hade hittat en del personer nära mordplatsen som skulle kunna kopplas till PKK. Men det här gick ju inte så vidare värst. Alltså man började köra fast där hösten 87 och då kallar man in Hans Holmér som inspiratör till den här gruppen. Och det gick bra en gång, men andra gången han kom, då hade han med sig Ebbe Carlsson. Och det här nu är vi framme i november en gång 87. Och därefter resten hör på sig historia, för det är så Ebbe kommer in i den här gruppen via Hans Holmér. För de ville väl fortsätta med det här spåret. Men den här filmen är ett porträtt av Barling som hamnar i kylan så småningom. Han blir avskedad från Säpo. Han lämnar polisen helt och startar en lokaltidning i Vallentuna. Ett annonsblad med lite redaktionell text och det driver han i 10 år. Jag ser på honom så här som, för mig då, en väldigt hedlig person. Han blir någon sorts visselblåsare utan att vissla egentligen. Utan visslandet kommer ju nu, kan man säga, när han nu för första gången berättar ordentligt om detta. Han är fri från tystnadsplikt och så, han känner sig helt fri att berätta. Och det gör han nu efter 40 år i den här filmen. Så det är ett porträtt av honom, men för oss har det varit väldigt, väldigt viktigt för Håkan och mig att också berätta om den här diplomatbuggningen. Har ni hört talas om den, diplomatbuggningen? Det var ju så, om vi går tillbaka till 24 augusti 1989, då avslöjas den här buggningen. Det blir alltså första sidestoff i alla tidningar, radio, tv och så vidare. Under flera dagar dominerade faktiskt nyhetsflödet, skulle jag vilja säga. Och det kommer en lavin av rykten, en lavin av fantasifulla tidningsartiklar. Inga som helst då, ingen vill ju prata om det här för det är ju så otroligt pinsamt för Sverige som följer officiellt Wienkonventionen att vi hamnar med fingrarna i syltburken och själva har buggat en sovjetisk, i det här fallet, diplomat. För det fick man ju officiellt inte göra. Så att ingen kommenterar det här, men istället då tidningarna måste ha någonting att skriva om detta och så rapportera. Så den här diplomaten, den sovjetiska, han placeras endera i Kista, han placeras på Östermalm, han placeras i Solna. För ingen vet, för det finns inga bekräftelser och egentligen inga dementier heller. Så det tar alltså 8 år tror jag innan man får veta vem den här mannen är ordentligt. Han nämns, den här diplomaten då. Han nämns redan efter några dagar av Aftonbladet här för mig. Men det går fram till 96 då TV4 överrumplar Tore Forsberg, ryssrotens chef på Säpo. Överrumplar honom så han försäger sig och bekräftar att den här mannen heter Vladimir Nerginski. Och sen visar det sig också rätt snabbt där på Säpo, inte utåt, inte i offentligheten, inte för oss, men att den här mannen tillhör KGB. Han har en officiell tjänst på konsulatet på Kungsgatan där han jobbar med visum och passfrågor. Men hans egentliga uppdrag det är KGB. Han tillhör någonting som heter N-linjen. Och det här är Tore Forsberg. Vi ska visa ett klipp här så småningom. Och N-linjen, det var den så kallade illegalistlinjen. Så den här Vladimir Nerginski, han är då, som det heter med den nomenklaturan, stödofficer för de illegalister som fanns i Sverige vid den här tidpunkten. Illegalister finns det sannolikt även numera, men ännu högre grad kanske.
Han är stödofficer, han får inte ha några direkta kontakter med illegalisterna. Och en illegalist lever ju som en vanliga svenska medborgare med en legend, en påhittad levnadshistoria som man kan spåra bakåt, som ska vara sannolik och så. Men de lever här. I fred ska de inte ha någon som helst uppgift, utan de ska engageras i skymningslägen, kris- och krigslägen. För tanken är att de ska kunna ta över från de underrättelseofficerare som är diplomater på ambassaden. Typ om ambassaden måste stänga för det är ett krigsläge, då ska de här illegalisterna aktiveras, användas, i det här fallet av Sovjetunionen. Det är viktigt att ha den bakgrunden. Så i fredstid ska de ska bara smälta in i samhället så gott de kan. Och det kan de ofta, för de var utbildade under många år, de här illegalisterna. Den här buggningen då. Vi har alltså fram till idag vetat väldigt. Jag har gjort research i flera år kring bland annat den här diplomatbuggningen. Och jag tycker mig nu veta betydligt mer än vad vi har vetat. Det har alltså varit lite, lite mystik kring det här. Och ingen har ju velat talat om det här överhuvudtaget. Det har inte funnits någon spricka så att säga i muren. Men då 2019, för det här projektet har pågått sedan 2017-2018 fram till idag. Så jag och Håkan har intervjuat folk löpande under den här perioden. Vi har inte jobbat heltid, men det har tagit så lång tid. 2019 så träffar vi Bengt Gustafsson, överbefälhavare. Han är då ganska gammal. Han har blivit sjuk. Jag får tips om att om du ska intervjua honom så skynda på. Och då gör vi det. Träffar vi honom 3 dagar innan han avlider. Det är hans sista intervju. Och då bryter han faktiskt sekretessen kring den här diplomatbuggningen för första gången. Och efteråt så ser jag att han är lättad. Jag ser på han nästan ler åt mig och säger, han lutar sig fram, gammal man. Och säger, nu har jag nog sagt för mycket, säger han så här. Men han såg ganska glad ut. Så att jag tror han hade bestämt sig för det. Och vad han då berättar för första gången är hur buggningen startar och varför den startar. Ni minns ubåtarna, ubåtskränkningar och allt detta. Resultatlös ubåtsjakt hade det varit. Man behövde i det här läget bevis också mot, alltså militären trodde ju att det var Sovjetunionen som låg bakom. Vi hade protesterat redan 83 i kommissionen. Sen hade det omvärderats, bevisningen ifrågasatts och allt detta, till och med inom regeringen. Bodström, utrikesministern, var ute och det här innebar ju en enorm press på Palme. Han hade ju protesterat en gång och sen så försvinner bevisen. Och sen så, vad gör militären då? På uppdrag eller självmant, det vet inte jag. Men de gör då de drar igång den här buggningen. Och varför? Och varför just på den här personen? Då är det så att Nijinsky är en slarver. Han är ute på en spionresa. Han reser längs svenska ostkusten. Stannar i olika hamnstäder, Norrköping, Nyköping, Västervik. Men han har otur för att bilen börjar krångla. Han måste åka till en bilverkstad. Då glömmer han kartan där han har ritat in hela sin besöksväg och noteringar om olika platser längs ostkusten. Den kartan glömmer han i framsätet på bilen. Bilverkstaden blir misstänksamma, lämnar över den här kartan till polis och militär, hamnar hos militära underrättelsetjänsten SSI på den tiden, nu KSI, som börjar titta på det här och kopplar ihop honom på grund av den här resan han har gjort, den här spionresan. Han var ju KGB-spion, så han har varit ute och rest och spionerat. Så kopplar man ihop, tiden går, kopplar ihop honom med ubåtarna. Man misstänker att det finns en koppling mellan Nijinsky och ubåtarna. Därför vill man bugga honom. Så det är alltså militären som tar detta initiativ. Men de kan inte bugga, eller kan, men de gör inte det i det här fallet. Vänder sig till Säpo, kontraspionaget med Tore Forsberg i spetsen. Det blir en joint operation här mellan militär och Säpo och drar igång det här. Och sen så vänder sig Säpo i sin tur inte till USA, inte till CIA som har sagts under alla år, utan de vänder sig till MI6 i London och får hjälp. Så det kommer tekniker från Storbritannien hit, monterar de här buggningarna eller de här mikrofonerna i Nijinskys lägenhet på Södermalm, Ringvägen 11 där han bodde.
Och sen pågår den här buggningen under 2 år fram till mitten av 87. Den pågår även under natten när Palme mördas. Det är viktigt. På mordnatten så rullar de här banden på. 100 band spelar man in. 100 band. Det är kolossalt mycket under den här tiden. Nu måste vi titta på ett klipp här, tror jag. Tore Forsberg var under många år chef för Säpos så kallade ryssrotel. Han var en legend inom säkerhetspolisen och berömd för sin framgångsrika jakt på ryska spioner. I början av 1988, nästan 2 år efter mordet på Olof Palme, söker Tore Forsberg upp Jan-Henrik Barling och Walter Kegö på deras tjänsterum. Hans ärende är mycket känsligt. Det Tore Forsberg ville prata med oss om var ju då den sovjetiske KGB-officeren vid ryska ambassaden i Stockholm, Vladimir Neshinsky. Och han berättade lite grann om hans göranden och låtanden i Sverige, där han uppenbarligen arbetade med illegala kontakter. Och han berättade att man hade buggat honom sedan hösten 85. Men där hade då också kommit fram, som Tore Forsberg tyckte, intressant information om Palmemordet. Då beskrev han bland annat hur radioövervakningen över Sverige med syfte att kunna fånga upp illegala agenter i landet hade ökat markant från någonstans januari 86. Den var på en nivå som den aldrig hade varit i princip. 8, 5, 4, 8, 5, 4, 5, 9, 0, 5, 9, 0. Vi träffade honom och kunde konstatera att i hans information så fanns det intressanta uppgifter. Och då säger han att men jag ska förklara varför jag frågar. Och sen berättar han då att man bedriver ju på kontraspionaget rutinmässig signalspaning. Sen bevakning av enkelriktade chiffrerade radiosändningar på kortvåg. Och de används och sänds oftast ifrån östblocket för att hålla en smidig kontakt med illegala agenter på svensk mark. 8, 5, 4, 5, 9, 0, 5, 9, 0. Och så fortsätter han med att om det är en så att säga kris eller något skymningsläge, som man säger, att någonting skulle vara på gång, då är det här en väldigt bra signal som vi tar fasta på om de här nivåerna går upp i signalspaningen. Före mordet på Olof Palme i mitten på januari 1986, då märker man den högsta nivån någonsin i den här trafiken. Och han säger, jag har aldrig upplevt någonting liknande. Och det var som om det skulle bli krig. Och då Walter som var väl den som, jag började fundera på mitt håll, men Walter han undrar ju då hur länge var det på den där nivån då? Ja, fram till dess att Palme var begravd. Sen gick nivån ner igen. Den 15 mars 1986 begravs Olof Palme i Stockholm. Redan innan mordet fanns det misstankar om attentat mot den svenska statsledningen. Så fort mordutredningen kom igång informerades spaningsledaren Hans Holmér om hoten mot statsledningen. Han tog det på största allvar och krävde ytterligare 200 poliser för att skydda kungafamiljen, regeringen och utländska statschefer under Olof Palmes begravning. Vi vet idag att man också under begravningsdagen satte in specialbevakning
av diplomaten Nijinsky. Ja, den här signalspaningen, så det är inte många som vet det, men Säpo hade en egen signalspaningsenhet med 100 personer på den här tiden. Numera finns allt på FRA, men det var inte så på den här tiden. De hade en egen övervakning. Den här höga trafiken, rekordtrafiken som de hade noterat, det var alltså signaltrafik från Viborg vid finländska gränsen till de ryska eller sovjetiska illegalisterna, inte till ambassaden men till illegalisterna som var placerade på olika håll i landet. Det var den trafiken som gick upp i januari 86 till rekordnivå. Och Tore Forsberg då, som fick omedelbart information om det här, försökte söka en förklaring. Vad är det som händer? Vad är det här för hot som riktas mot Sverige? De här ska ju inte vara igång under fredstid. De ska bara aktiveras i ett krigsläge eller ett skymningsläge. De är ändå igång. Det är världens pådrag. Vad är det som händer? Tore hittar ingen förklaring. Han kan ju inte föreställa sig att det handlar om något mord eller något sånt naturligtvis. Men han hittar ingen förklaring. Men det är ju ändå så att man kan inte läsa de här meddelandena. Alltså det var krypterat, det går inte att läsa det. Men man kunde se som sagt intensiteten. Men sen då när Palme mördas och Tore Forsberg är ute på stan, han har en egen liten Kosi van Tutte heter det väl, någon sorts spaning som han bedriver. Han får snabbt veta på det här. Den officiella beskrivningen som han själv har kommit med är att han tar taxi hem. Men enligt den här filmen och dokumentären och vad Walter eller framförallt Janne Barling då har fått höra av honom, så stämmer inte det alls. Utan vad Tore Forsberg gör, naturligtvis så åker han och hämtar de senaste banden från den här buggningen. För han har den här hotbilden före mordet. Kan inte hitta någon förklaring. Sen händer mordet. Klart man lägger ihop ett och ett och ställer sig frågan, kan det här vara orsaken till att Palme... Kan det finnas ett samband mellan den sovjetiska kortvågssändningarna till illegalisterna och mordet i Sverige? Det är en självklar fråga som han ställer sig. Och tänk vilken panik det här måste ha skapat. Inte bara inom Säpo. Sen kommer Hans Holmér att börja sitt arbete på morgonen därpå eller på förmiddagen därpå. Och jag vet inte exakt när Hans Holmér blir informerad om den här hotbilden som har funnits. Och det var inte bara kortvågstrafiken. Om ni lyssnar noga så säger vi i spiken här att det fanns misstanke om hot mot statsledningen. Man hade från buggningen av Nijinsky också fångat upp vad man tolkade som ett diffust hot emot statsledningen. Det är viktigt att komma ihåg det. Det här får naturligtvis Holmér förr eller senare, jag gissar första dagarna, klart för sig. Det är ingenting som syns i några officiella protokoll. Det här var ju en hemlig avlyssning, fick ju inte komma fram. Så det går inte att läsa i några sådana här protokoll från Palmegruppen. Det ligger långt över den nivån. Jag skulle gissa att Holmér höll nästan det här för sig själv. Han kanske pratar med Wranghult. Men nu har inte Tommy Lindström här. Jag tror inte han pratar med Tommy Lindström. Det tror jag inte. Men han pratar med Säpo naturligtvis kring det här. Sen hade också Holmér de första dagarna flera icke-protokollförda möten med sådana som Ulf Dahlsten. Det har Dahlsten själv bekräftat för mig. Tidigt, redan på måndagen eller tisdag träffades de. Och Dahlsten kan möjligen ha varit helt informerad om det här, det vet jag inte. Men det här är för mig väldigt intressant därför att här har man en hotbild som inte har varit känd tidigare. Det är första gången vi kan berätta om det på det här sättet eftersom Barling, och det har ju möjliggjort den här dokumentären, förde dagböcker. Han skrev ner allt vad som hände. Så när jag har suttit med honom och intervjuat honom så han kan ju inte komma ihåg allt vad som har hänt efter 40 år. Han går tillbaka och tittat och läst i sina dagböcker och hela bilden har stått klar. Efter mordet då, begravningen, vi såg en del bilder härifrån, så vänder sig Hans Holmér och då har ni den här bilden i huvudet. Hans Holmér måste ha varit rätt så uppjagad, tänker jag, i hela situationen. Med de här diffusa hoten och allt som hände innan och sen själva mordet. Då vänder han sig till insatschefen på Stockholmspolisen. Han var länspolismästare, han kunde väl peka med hela handen, tänker jag.
Kurt Nilsson tror jag det var. Och det här har Kurt Nilsson berättat om en liten skrift till polisfacket om att då kommer Hans Holmér och begär 200 extra poliser. Men han kan inte säga varför han begär de här poliserna, den här förstärkningen. De hade redan kallat in 1300 poliser för att klara begravningen. Och Kurt Nilsson, de skaffar fram 200 poliser till på grund av det här hotet, buggningen och radiotrafik, hela hotbilden som fanns. Och för Bergling och Kegö blev det ju så att det de hade börjat med PKK-spår blev efter kontakterna med Tore Forsberg något helt annat. Det var inte bara mordet på Palme som de skulle utreda. De skulle utreda en helt annan hotbild mot rikets säkerhet. Och det tror jag inte de flesta riktigt har förstått. Och det var det de sysslade med sen när de skulle skaffa en lokal på Södermalm och fortsätta de här spaningarna. Det fanns också annat i detta, Källa A som det hette, som skulle avlyssnas och såna här saker. Men det var hela denna attentatshotbild som de stod inför. Och det här berättar de i programmet. Jag har inte tid att visa så himla mycket, men vi kan rulla ett klipp till. Tore Forsberg såg kopplingen givetvis till mordet på Olof Palme eftersom avlyssningen hade skett bland annat under mordnatten. Och det var det han bad mig också att titta särskilt på hur jag kunde tolka delar av det han såg. Eller helt enkelt man kunde läsa i handlingarna. Ja, när jag hade läst innehållet så förstår jag att han var orolig eftersom innehållet pekar ju faktiskt ut att Nischinski, som då buggades, kände till att det skulle ske någonting på natten. Eftersom han satt uppe sen och med sin hustru och avvaktade och lyssnade på den första nyhetssändningen som var väldigt sent. Och det är väldigt onormalt ska jag säga att man sitter och väntar på någonting som man inte vet ska komma. När extrasändningen kom klockan 1 och man meddelar då på radio att Olof Palme är död och skjuten. Då säger Nischinski att nu har det hänt och nu är han död. Och det kan man ju inte säga om man inte visste det i förväg. Och för mig är det här den starkaste delen i hela buggningsbiten. Som pekar på att Nischinski kände till att det skulle ske någonting den natten. Både jag och Tore Forsberg hade samma uppfattning att man i Moskva kände till att det skulle ske någonting på mordnatten och att det var riktat mot Olof Palme, vilket också skedde att han tog livet av honom. Utifrån den information som finns och som inte är utredd så kände Ryssland till att Palme skulle mördas. Om de också medverkade, det är inte utrett. Och hela det här spåret är inte utrett. Okej. Det är första gången som Per Andersson trädde fram och berättade om det här överhuvudtaget. Så det är alltså 2 kommentarer från militärt håll. Du har Gustafsson som jag berättade förut, jag kunde visa honom också men vi hinner inte det, som bryter sekretessen. Per Andersson bryter sekretessen för han fick förvara de här utskrifterna. De här utskrifterna finns kvar. De finns förvarade på Säpo. Det är 6 vanliga A4-pärmar. Det gjordes 2 olika översättningar, 2 olika tolkar. Så det finns 2 uppsättningar, man kan läsa de här mot varandra om man vill. Fortfarande superhemligt, naturligtvis. Jag ska försöka hinna visa ett klipp till. Vi går direkt på det tror jag. Alltså, vänta lite. Alltså nyckelfrågan för mig har varit då, varför är diplomatbuggningen så här känslig fortfarande 40 år efteråt? För jag har alltså stött på mig liksom, den tystnaden fortfarande. Och men samtidigt så tycker jag det står klart, ni ska få dra det egen slutsats när ni ser nästa klipp. Om att vid tiden för mordet så kanske du minns så pågick det en buggning av en sovjetisk underrättelseperson, diplomat i Stockholm. Minns du någonting om det här? Ingenting som jag kan uttala mig om. Och varför kan du inte berätta om det så här långt efteråt? Nej, jag har sagt att jag kan inte uttala mig om detta för jag har avgivit tysthetslöfte.
Det är ingen mening med att skriva på sådana papper som man inte följer dem. Men är det inte rimligt att bryta tystnaden och offentligt också tvätta byken här? Jag ger ingen kommentar till den frågan, även om det kommer provokativa påståenden. Ja, jag skulle kunna tänka mig att rikta en vädjan till Ingvar Carlsson, som är en av de äldre politiker som jag tror att de inte alla i Sverige, men stora delar av svenska folket har respekt för. Och som har fått vara med om inte bara mordet på sin gamle vän Olof Palme och efterträda honom och ta hand om alla bekymmer som har följt efter. Inte för att jag känner till dem i detalj, men jag kan förstå. Och jag kan förstå också att det finns många tveksamheter i hur man ska hantera det. Men tiden börjar gå ut så småningom för oss alla, och jag tror att Sverige genom Ingvar Carlsson skulle kunna få en korrekt, tydliggörande beskrivning av vad som gjorde att den här mörkläggningen fortfarande pågår. Om den Det var en sovjetisk diplomat, Jan Wasson, som blev buggad av... Ja, det kommer jag inte ihåg. Jag är ledsen, men det kan ha att göra med att det här är ju väldigt länge, men jag kommer inte ihåg det faktiskt. Allt det du har ställt tidigare har jag direkt kopplat till, men det här måste jag i så fall gå igenom och se. Jag klarar inte att... Jag kommer inte ihåg det. Det har i vilket fall inte satt sig i mitt minne särskilt djupt. Okej. Nej, det är prov på en selektiv minnesbild. Men vad som händer, Ingvar Carlsson lämnade en öppning. Han sa så här: om jag blir påmind så kanske jag kommer ihåg det. Så dagen därpå så samlade jag ihop massa material, klipp, tidningsartiklar, även där han förekom från 89. Skickade till honom, och sen 2 dagar senare så kom det ett mejlsvar att han hade tittat igenom det här materialet, men han hade fortfarande inget minne av den här händelsen. Så det är som det är. Jag har skrivit en debattartikel för 2 dagar sedan i DN där jag vände mig direkt till Ingvar Carlsson och bad honom ändå träda fram. Det tror jag inte han kommer göra, men man måste ju ändå sätta det press man kan på de som är ansvariga här. Och han var verkligen ansvarig, för det var han som beslutade nämligen att den här buggningen inte fick utredas av åklagare. Riksåklagaren på den tiden, Magnus Sjöberg, gjorde en framställan så att det skulle bli skriftligt. Fick ett svar ifrån regeringen: nej, det ska inte utredas. Med en hänvisning till en sorts nödparagraf visserligen, men det innebar att Tore Forsberg och de här som... Tore Forsberg tog på sig ansvaret. Det var inte bara buggning av en diplomat, det var buggning av flera på kontraspionaget, även på terrorsidan när man buggade friskt på Säpo på den här tiden, trots att det var olagligt. Men Tore tog på sig det här. Det utreddes av en särskild åklagare i Malmö. Så det gick en skrivelse till regeringen som blev fullt informerad av detta. Men Tore slapp straff, det blev liksom ingen utredning. Och han höll tyst Tore om det här sen till sin död, kan man säga. Han har ju skrivit en bok, men han nämner ingenting om det här och så vidare. Så att han blev väl, tyvärr, det är sorgligt att säga, en del av mörkläggningen som jag anser att det faktiskt är. Så jag tycker att filmen styrker att här har det varit en mörkläggning. Det behöver ju inte ha med mordet att göra nödvändigtvis. Det hävdar inte jag. Det kan vara helt andra saker som är superkänsliga, som kanske inte blir klarlagda efter 70 år ens. Vad vet jag? Men det går ju alltså Ingvar Carlsson hade kunnat säga så här: det är sekretess på det här. Sorry grabben, jag kan inte uttala mig det här. Då har han ju kommit ur det här. Men han väljer då att bete sig så här, och det är ju hans sak. Ja, nej, men det finns mycket mer att säga om detta, men det är dags. Är det en fråga eller? Stort tack, Bo. Ja.